man ju inte i koden. Jag släpper ju verkligen helt nyss, du är med på min kanal. Idag kör jag lite Fortnite som vanligt, fast jag är bara jag är trött, det är därför jag låter så här. Men jag tycker att jag inte ska låta så länge, jag vill bara köra igång.